Nej. Jag är så nära. Sitt. Oj, kasta blir själv. Vänta, stanna där. Men jag missar nu bara för det. Vi ska ju inte gå bort. Sitt. Så här flödet med den. Han har för ord. Så där glöm mat då. Bob. Nej, sitt. Han är farlig. Vad kom du med? Nej. Du får den största biten här för att gå bort. Sitt. Missa. Nämen.